Hello and welcome to today's presentation with Isofol Medical. With us presenting, we have the CEO, Petter Segelman Lindqvist, and CFO, Margareta Hagman. We'll do a Q&A after the presentation, and if you have any questions, please feel free to use the form located to the right, and we'll take that up after the presentation. Thank you, and again, welcome to the presentation of Isofol's second quarter. With me today, I have Margareta Hagman, Chief Financial Officer. We'll spend about 10 minutes today presenting the key financial results of the quarter, including some key events that has taken place. And before I hand over to Margareta to go through the finances, I would just like to mention that we have had a very eventful quarter at Isofol, really making confirmation of the shift from planning to execution. We have both concluded a financing round and a rights issue with great success, and the clinical trial that is ongoing is progressing well according to plan. So in essence, we are exiting this quarter with a strengthened financial position and with good progress in the clinical development plan. I'll come back soon to shed some more light on all these aspects, but before that, I'll hand the word over to Margareta for some financial details. Yes, thank you. Before I talk about the figures during the quarter, I just want to highlight at the stage we are in, we obviously have no revenue, and the research and development expenses are increasing due to the clinical study that we started in April. That, of course, has a negative impact on the result, but it is in full alignment with our strategy and also with our internal financial projections. And then we come to the Q2 report. The result for the period amounted to minus 14.7 compared to minus 11 million the second quarter last year. And the increase of expenses are due to the clinical study, of course, but also the regulatory work and planning for the FDA meeting that was completed in July. If we look at the cash flow during the quarter amounted to minus 17 million crowns compared to minus 9 the year before, mainly related to the result, of course, but also due to changing working capital. January to June, the result for that period was minus 28.3 million crowns compared to minus 19.5. And the reason for the increase is the same as for the quarter. The expenses for clinical study and also regulatory and planning. And that brings us to the cash situation. At the end of June, the cash balance amounted to 65.7 million crowns. And that was before the right issue that was completed in the beginning of July. As Petter mentioned, the right issue was oversubscribed to 120%. And we chose to utilize a part of the overallotment. So in total, the issue brought us 91 million crowns before transaction expenses and approximately 84 million crowns after transaction expenses. And now we are well equipped for the future. Indeed, Margareta, thank you for that. I would then like to shed some more light on other key events of the quarter, but of course starting with the rights issue in the financial end. We announced this rights issue in the second quarter. It was fully guaranteed, and then we had the great pleasure in early July to announce that the rights issue was oversubscribed. We have noted a strong and continued commitment, sometimes increased commitment from several of our existing shareholders, but we also had the opportunity to welcome new shareholders into the company.
Most notably, I would like to mention Soleisha Pharma KK, our Japanese development and commercialization partner, who has taken the step of becoming owners in Isofol. And this really solidifies our strategic alliance between the two companies and sets us up for future success in Japan and also globally. So on the financing side, we exit the quarter with a strengthened position, clearly, as Margareta pointed out. On the clinical development side, we have also made strong progress. The trial that was initiated in the first quarter is progressing well according to plan. We announced the completion of the trial's first dose cohort. For those of you who don't remember the exact trial design, we are testing escalating doses of arfolitixorin in up to 5 different dose cohorts. So the first dose cohort was completed, second dose cohort initiated, and we are currently in the middle of studying the second dose cohort. All in all, the clinical trial is progressing well and according to plan, and we look forward to come back with further updates as we make progress from cohort to cohort throughout the year. We have also participated in both scientific congresses and business conventions. I would like to mention the American Society of Clinical Oncology annual meeting in Chicago. This was not only an opportunity to take part in interesting scientific sessions, but also an opportunity for Isofol to inaugurate our new advisory board. And I am particularly proud of this advisory board and the members in it. We have managed to gather some of the key international experts in the world in this advisory board, and I'm very proud to have them in this prominent group, and they are really contributing a lot to the development of arfolitixorin. On the business side, we attended Bio International in Boston in order to strengthen and solidify our partnering discussions and strengthen our partner network, something that for sure will be very useful for the future. And lastly, on the scientific side, just after the quarter ended, we participated in the European Society of Medical Oncology gastrointestinal meeting in Barcelona with a highly interesting abstract on arfolitixorin. In essence, and to make a long story short, we tested the cytotoxic activity of arfolitixorin in patient-derived tumoroids versus the cytotoxic activity of leucovorin, today's standard treatment, and actually noted significantly higher activity of arfolitixorin versus leucovorin across the board, both in different dosages, but also in different drug combinations. So we can confirm that in that model, arfolitixorin demonstrates a strong activity across the board in combination with various drugs that are used commonly to treat colorectal cancer. And also, quite importantly, we have had interactions with the FDA in the US in the first part of the year. This culminated with a so-called pre-IND interaction in early July. And in essence, the FDA gave us very positive feedback on our development plan. It was a good meeting where they validated the plans that we have for the future development of this drug. And this is important not only because we now have the endorsement of the world's biggest pharmaceutical authority, the FDA, but this comes on top of the endorsement we already had from the European authorities and from the German medical authority, to be more precise. Basically, this now sets us up for potential future clinical trials in the United States should we decide to progress and proceed to a formal IND application, which we now can do at the company's discretion without having to adjust the development plan, namely. So to summarize the quarter, we are making strong progress across the board and according to plan. We are exiting the second quarter with an enhanced scientific platform. All the additional evidence that we have gathered is pointing in favor of the development of arfolitixorin. And also we exit the quarter with a stronger financial position than before, and we have, as mentioned, had a very successful completion of the rights issue. By that, I think it's time to terminate the presentation and hand over to the question and answer session. Tack för den presentationen. Och då öppnar vi för en frågestund och då har det kommit in en hel del frågor på svenska, så ställer vi dem då på svenska, men dyker upp frågor på engelska så ställer vi dem såklart på engelska. Vi börjar med första frågan som lyder så här. Vi skulle få löpande information angående senaste studien, men hittills har det inte kommit någon info alls.
Blir det mer och bättre uppdaterat framöver från er sida? Yeah, so before I answer the question in Swedish, I'd just like to mention for those of you who don't understand Swedish that the operator decided to read Swedish questions in Swedish. The majority of the questions coming in are asked in Swedish, so we will not translate them instantly, but we'll provide an English translation of those questions afterwards. Och den här frågan rörde då löpande information om den senaste studien, och jag ska börja med att säga att det har kommit en hel del information om studien. Vi har ju berättat att kohort 1 har initierats, och vi har också berättat att kohort 2 har inletts. Och som ni minns så är det här en doseskaleringsstudie där vi testar ökande doser av arfolitixurin för att se vilken dosnivå som är optimal och när man stöter på eventuella biverkningar. Och det här ska sedan då avgöra vilka dosnivåer vi tar vidare in i fas 2-delen av studien. Och det är ju så här med medicinska studier att vi kan inte berätta exakt hur det går för enskilda patienter under studiens gång. Det finns ganska starka krav på dataintegritet och att man inte får titta för nära på resultaten innan man kan stänga databasen och göra riktiga statistiska analyser. Så att vi kommer inte kunna ge löpande uppdateringar om detaljer och exakt hur varje patient mår och hur det går för dem. Men vi kommer att kunna uppdatera när vi till exempel då rör oss från en doskohort till en annan. Och beslutet att avsluta en doskohort och gå vidare till nästa fattas av en oberoende vetenskaplig kommitté, en så kallad Safety Review Committee, som också består av experter på området, medicinska experter och läkare. Och de tolkar alltså resultaten när en doskohort är slutförd och ser om det finns anledning att stanna där eller gå vidare. Och fattar de beslutet att gå vidare så kan man ju tolka det som att de är nöjda med resultatet man har sett i den förra doskohorten. Så senaste kommunikationen från oss var då att vi gick över till doskohort 2. Vi kan testa maximalt 5 doskohorter i den här studien och är nu alltså i doskohort 2. Och det jag kan säga nu är ju att den kohorten pågår i skrivande stund så att säga, och allting går enligt plan i studien. Så nästa uppdatering från oss kommer ju sannolikt vara då att vi rör oss från kohort 2 till kohort 3. Och sen så kommer vi inte berätta exakt effektmässigt hur det går för patienterna. Vi kommer heller inte berätta exakt hur det går säkerhetsmässigt för patienterna. Men återigen, om den här oberoende säkerhetskommittén fattar beslutet att gå vidare så beror det på att man sannolikt inte sett några negativa effekter eller problem med arfolitixurin. Så de gör en balanserad bedömning som vi helt enkelt litar på. Så tar vi nästa fråga. Tack Petter för det svaret. Can investors expect any interim data or updates from the ongoing phase 1b or 2 study? So this is really the same question as we just answered in Swedish. It was quite a lengthy answer, so I propose that we translate that answer as soon as we possibly can following this meeting. But to be very brief and short, we will not provide updates on the data in terms of patient outcomes while the study is in progress. We will, however, bring updates to the market when we are progressing in the study and how we are moving, for example, from dose cohort to dose cohort. And this is normal and general for any medical trials that we usually don't expose and open up the database while the study is ongoing. But progress will for sure be reported as we have promised and as we also have delivered on so far. All right, next question please. Yes, då tar vi den på svenska här. Angående den japanska partnern Solasia, kan du utläsa att de kommer investera 140 miljoner kronor i bolaget. Kan du berätta lite mer om det här? Gärna, och då ska jag börja med att korrigera något som kanske är ett missförstånd. Solasia investerar inte 140 miljoner svenska kronor i Isofol. Det är alltså inte så att de köper aktier i Isofol för 140 miljoner kronor. De har däremot gått in som ägare i Isofol, men det är en mindre summa inom ramen för den företrädesemission som vi genomförde. Och där utnyttjade vi en övertilldelningsoption för att säkerställa att Solasia fick en tilldelning. Men det var ett ägarskap som
i storleksordningen 5 miljoner, inte 140 miljoner kronor. De här 140 miljoner kronorna, det är alltså pengar som Soleisha själva ämnar investera i utvecklingen av arfolitixurin på japansk mark, det vill säga driva studier i Japan för att få ett godkännande av den japanska myndigheten PMDA. Vilket vi naturligtvis är otroligt glada för, och det visar ju också på potentialen som Soleisha ser i det här projektet. Men frågor om exakt hur Soleisha tänker använda de pengarna och vilken plan de har, de får man ställa till Soleisha snarare än till oss. Tack för det svaret. Och vad är nästa steg i diskussionerna med FDA? Ja, vi hade ju som sagt då nyligen ett så kallat pre-IND-möte, och syftet med det mötet var att få en bekräftelse från FDA på att våra planer, den studie som nu rullar och planerna för framtiden, är rätt och korrekt utformade i enlighet med FDAs krav. Och det kvittot fick vi från dem. Vi hade en bra interaktion med dem och fick konstruktiva kommentarer och en generell validering av vår utvecklingsplattform. Det gör att vi nu har frihet då, utan att behöva göra större justeringar och anpassningar i studien, att gå vidare med en formell IND, alltså en formell ansökan om en Investigational New Drug i USA. Och det var precis det kvittot vi ville ha. Sen har inte vi ännu fattat beslut om exakt när vi ämnar komma in med en sån formell ansökan. I nuläget nöjer vi oss med att veta att vägen är öppen, så att säga, utan att vi behöver göra några justeringar. Så att vi kommer säkert få anledning att återkomma till det. Det beror lite också på hur vi nu gör progress i fas 1b-studien. Beroende på det kan vi sedan fatta beslut om när det är rimligt att öppna upp en IND i USA. Tack. Och förlusten ökar rejält. Vad beror det på? Ja, det är ju en bra, kanske en naturlig fråga, och det är, får man väl säga, helt enligt plan. Vi ska ju komma ihåg att när vi jämför kvartal mot kvartal, alltså det här för andra kvartalet 2025 mot andra kvartalet 2024, så var ju Isofol en helt annan situation. Och som jag sa i presentationen har vi rört oss från ett stadie av planering, där vi har lagt grunden och funderat, till exekvering, där vi verkligen levererar och utför studierna. Och när vi sätter igång och gör medicinska studier så ökar såklart våra kostnader signifikant. Så att vi har en ökad spendering i det här kvartalet jämfört med jämförelsekvartalet är förväntat och fullt naturligt, och allting annat hade varit märkligt med tanke på att aktiviteten i bolaget nu är så oerhört mycket högre än tidigare. Och hur tolkar ni Soleishas ökade investering i arfolitixurin och deltagande i nyemissionen? Och vilka är nästa steg i detta samarbete? Ja, den frågan tangerar lite den jag redan besvarade, men vi tolkar ju det här som någonting väldigt positivt. Vi ser ju Soleisha som en initierad partner. Vi har ju haft ett samarbete under ett antal år vid det här laget, och det har gett Soleisha möjlighet att verkligen skärskåda vårt utvecklingsprogram och se detaljer från ett partnerperspektiv. Och att de baserat på det då vill öka sitt engagemang, både kliva in som ägare i bolaget och också då fortsätta driva studier i Japan, det tolkar vi naturligtvis som otroligt positivt, och vi är väldigt glada för det. Så att jag skulle vilja säga att vi ser Soleisha som en nyckelpartner för oss. Otroligt viktig partner som inte bara driver utveckling i Japan utan då även kommersialisering när det väl kommer dit. Och det gör att vi kan se en av världens absolut största läkemedelsmarknader, det vill säga Japan, som färdig från omhändertagen från vårt perspektiv. Så det är oerhört positivt. Nästa steg i samarbetet är att fortsätta våra planer för studier på japansk mark. Vi kommer ha djupa diskussioner om det under hösten och tidig vår. Konkret så kommer det leda till en interaktion med den japanska läkemedelsmyndigheten för att diskutera hur studierna i Japan ska se ut och när vi initierar dem. Så allt som allt så är det väldigt positivt att de ökar sin investering och sitt engagemang i Isofol. Tack.
Och när beräknas inlösen av TO1 och TO2 bli fastställda? Ja, bra fråga. Det är ju då teckningsoptionerna som ingick som en del i emissionspaketet. De kommer att TO1 har sin inlösenperiod andra halvan av mars 2026 och teckningsoption 2 andra halvan av november 2026. Så att det är helt enkelt våren och hösten 2026. Och hur säkerställer ni kontrollen av protokollet? Att det som ska utgöras faktiskt görs med god kvalitet och inte driver åt något särskilt håll? Ja, det är en bra fråga och det finns flera faktorer i svaret. Det första är kanske att välja rätt studiecenter och se till att vi arbetar med de allra bästa på det här området. Och vi har som bekant valt Charité i Berlin som är en världsledande klinik som också deltog i vår stora fas 3-studie Agent och uppvisade väldigt hög följsamhet i protokollet i den studien. Så att vi har ju med det då valt en ultimat partner för studien i det här skedet. Sen så är det klart att vi också då har en extra kontroll. Vi är närvarande på sajten och ser till att studien genomförs på allra bästa sätt. Vi talar ju fortfarande om ganska få patienter dessutom i det här initiala skedet så att det finns möjlighet att ha full kontroll på vad som händer. Men det är helt klart en viktig fråga och vi mitigerar den risken på ett bra sätt skulle jag säga. Tack så mycket Petter och Margareta, och det var alla frågor vi hade. Och till alla som har följt dagens presentation så önskar jag er en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket! Tack så mycket!